Välkomna till ett nytt avsnitt av Grönt och Vitt Game. Det är inför Rögle bortamatch mot Skellefteå ikväll. Ett intressant möte på förhand. Det är en repris av förra säsongens semifinalserie. Och det är två formstarka lag som möts. I Grönt och Vitt träningen på en minut igår kunde vi berätta att Ryan McKinnon närmar sig spel. Och han gör faktiskt comeback ikväll. Ryan expected to play tonight. How are you feeling? I feel good. Just happy to be back with the guys and get back in the lineup. I'm feeling good and so get back with a good win tonight. What have you seen from the guys being out for two games? I've seen a lot of good hard work that we need to continue to do. We have a good opponent tonight and if we keep playing the way we played against Färjestad, we should have a real good chance tonight. Formstarka lag var det. Rögle kommer till spel med 5 raka segrar i SHL och Skellefteå. Ja, de har tagit poäng i 6 raka även om det blev förlust efter straffar borta mot Malmö senast. Håll lite extra koll på Jonathan Pudas i Skellefteå som har gjort 9 poäng så här långt under säsongen. Matchen den börjar klockan 19.00. Ni ser den som vanligt på C-more och följer den i våra sociala kanaler. Det här var Grönt och Vitt Game Day med Peter Ekholm.